Jag gick inte. Jag gick inte. Jag gick inte. Jag är inte problemet. Jag är inte problemet. Jag är inte problemet. Vi gjorde ingenting. Vi gjorde ingenting. Vi gjorde ingenting. Tom vet vad som hände. Tom vet vad som hände. Tom vet vad som hände. Jag var inte rädd. Jag var inte rädd. Jag var inte rädd. Varför är inte Tom har? Varför är inte Tom har? Varför är inte Tom har? Den har knappen är lös. Den har knappen är lös. Den har knappen är lös. Du döljer något. Du döljer något. Du döljer något. Han är djupt skuldsatt. Han är djupt skuldsatt. Han är djupt skuldsatt. Det var snabbt. Det var snabbt. Det var snabbt. Tom är inte arg längre. Tom är inte arg längre. Tom är inte arg längre. Tom är extremt osällskaplig. Tom är extremt osällskaplig. Tom är extremt osällskaplig.
Vem ska jag informera? Vem ska jag informera? Vem ska jag informera? Jag hatar selleri. Jag hatar selleri. Jag hatar selleri. Tom kan inte måla. Tom kan inte måla. Tom kan inte måla. Det är inte sant. Det är inte sant. Det är inte sant. Alla känner alla. Alla känner alla. Alla känner alla. Tom var redan full. Tom var redan full. Tom var redan full. Lät oss göra det tillsammans. Låt oss göra det tillsammans. Låt oss göra det tillsammans. Vi behöver dricksvatten. Vi behöver dricksvatten. Vi behöver dricksvatten. Jag är nöjd med det har. Jag är nöjd med det har. Jag är nöjd med det har. Tom är inte utanför. Tom är inte utanför. Tom är inte utanför. Tom sa att han är punk. Tom sa att han är punk. Tom sa att han är punk. Lås instruktionerna noggrant. Lås instruktionerna noggrant.
Lås instruktionerna noggrant. Tom har en hembiträde. Tom har en hembiträde. Tom har en hembiträde. Tom vill ha tillbaka Mary. Tom vill ha tillbaka Mary. Tom vill ha tillbaka Mary. Ses vi imorgon. Ses vi imorgon. Ses vi imorgon. Ibland går vi vilse. Ibland går vi vilse. Ibland går vi vilse. Tom var inte elak. Tom var inte elak. Tom var inte elak. Jag borde ha sagt ja. Jag borde ha sagt ja. Jag borde ha sagt ja. Tom anses vara pålitlig. Tom anses vara pålitlig. Tom anses vara pålitlig. Franska talas inte har. Franska talas inte har. Franska talas inte har. Vi är inte oroliga. Vi är inte oroliga. Vi är inte oroliga. Vad är ditt efternamn? Vad är ditt efternamn? Vad är ditt efternamn? Det smakar gott. Det smakar gott. Det smakar gott. Jag var väldigt
Nervös. Jag var väldigt nervös. Jag var väldigt nervös. Tom är inte alkoholist. Tom är inte alkoholist. Tom är inte alkoholist. Vi bor tillsammans. Vi bor tillsammans. Vi bor tillsammans. Jag är verkligen väldigt glad. Jag är verkligen väldigt glad. Jag är verkligen väldigt glad. Han reser runt. Han reser runt. Han reser runt. Du sover alltid. Du sover alltid. Du sover alltid. Lät oss gå till centrum. Lät oss gå till centrum. Lät oss gå till centrum. Katten är brun. Katten är brun. Katten är brun. Mitt jobb är tråkigt. Mitt jobb är tråkigt. Mitt jobb är tråkigt. Ingen skrek. Ingen skrek. Ingen skrek. Rör inte detta. Rör inte detta. Rör inte detta. Tom svalde sin stolthet. Tom svalde sin stolthet. Tom svalde sin stolthet. Det är ditt jobb. Det är ditt jobb.
Det är ditt jobb. Jag tog med en pizza. Jag tog med en pizza. Jag tog med en pizza. Jag svälte nästan. Jag svälte nästan. Jag svälte nästan. Det har är inte sålt. Det har är inte sålt. Det har är inte sålt. Bromsen slutade fungera. Bromsen slutade fungera. Bromsen slutade fungera. Jag har en ko. Jag har en ko. Jag har en ko. Vi bor inte tappa hoppet. Vi bor inte tappa hoppet. Vi bor inte tappa hoppet. Han har redan börjat. Han har redan börjat. Han har redan börjat. Han säger ingen. Han säger ingen. Han säger ingen. Tänk på det. Tänk på det. Tänk på det. Kanske någon vill det. Kanske någon vill det. Kanske någon vill det. Toms händer är feta. Toms händer är feta. Toms händer är feta. Sa Tom var. Sa Tom var. Sa Tom var. Sa Tom var.